Hej och välkommen tillbaks till Andreas kök. Idag då ska jag göra ugnsbakade rotfrukter. Ugnsbakade rotfrukter i ugn. Väldigt gott. Sommaren är ju nästan på väg mot slutet. Där är det jättebra att göra den egentligen mot hösten. När priset på rotfrukterna brukar bli väldigt prisvärt. Det är ju inte så jättedyrt egentligen med rotfrukter. Man brukar kanske räkna med ungefär 15 kronor per kilo. Jag kanske kan tycka att potatisen är lite väl dyr, men hur som helst. Jag kommer att använda lite... Nu ska vi se, jag ska använda potatis, jag ska använda rödbeta, jag ska använda palsternacka och morötter. Går jättebra med att blanda in lite pepparrot, du kan ta gul lök som du liksom grovskivar eller hackar och lägger ner. Lite hela vitlöksklyftor, du väljer helt själv. Jag är lite begränsad med tanke på vad min familj vill äta. Men det är i alla fall grunden, ta bara lite rotfrukter. Ugnen kommer jag sätta på ungefär 225 grader. Och det tar ungefär 40 minuter för att det här ska tillagas. Efter halva tiden, 20 minuter, då brukar jag liksom röra runt lite. Det är väl det. Lite kryddor. Jag kör bara salt, svartpeppar, lite vitlökspulver och lökpulver över det här som jag blandar sen med lite smör och rapsolja. Så att man får lite smak och så att det liksom steks lite bättre i ugnen. Nog om det. Nu är det dags att börja skala lite rotfrukter. Tänker jag ta lite smör här som jag smälter. Nog med det där. Ganska låg värme. Smälter det här och sen ska jag blanda ut det med lite rapsolja. De rotfrukter jag kommer använda: potatis, rödbeta, palsternacka, morötter lite extra. Sen kommer jag toppa med lite ingefära. Då börjar jag skala. Spelar ingen roll vilken ordning. Skär allting sen. Palsternacka. Sen kanske ni undrar varför jag har handskar på mig. Och det har ingenting med hygien eller någonting att göra. Det blir med rödbetorna. De vill färga av sig väldigt mycket och väldigt lätt. På allt. Så då kör jag handskar så får jag lite finare. Ja, finare, men jag behåller färgen på mina fingrar ett tag istället. Och så slipper jag färga ner allting som jag tar på. Lite ingefära. Det brukar även gå bra att skala ingefära med typ en sked och bara dra av. Smöret smält. Passar jag på att ta i lite rapsolja i det också. Så. Passar vi på delar rotfrukter. Kanske typ en sån size. Man ska ju försöka få dem att bli få allting lika stort. Ju mindre bitarna är, desto snabbare blir ju tillagningen. Sen beror det på vad du är ute efter för resultat. Ska du bara få lite mjukt eller ska du få en liksom krispighet på dem? Men ska du ha krispigheten, då blir de ju genom liksom tillagade stekta. Morötter kanske man kan ta det lite, om de är tjocka. Tunna biten kan man göra dem lite längre. Sen kan man gärna blanda lite olika storlekar så att du får lite olika texturer.
och slipa de här knivarna märker jag. Ingefäran, drivjärn, zestjärn. Bara riva ner så mycket du önskar. Lite kryddor, börja med lite salt. Eller lite, det är rotfrukter, det kan behöva ganska mycket salt tycker jag. Svartpeppar. Lite vitlökspulver. Det blir efter smak. Kanske 2 teskedar. Så lite lökpulver. Också någon tesked. Så. Sen har vi smörblandningen här då. Smör och rapsolja. En glasform. Och ner med rotfrukterna. Så. In i ugnen. Mitten 40 minuter. Röra runt om 20 minuter. Som ni såg så använder jag en glasform och det går jättebra att använda liksom en ugnsplåt om du gör mycket. Det man ska tänka på det är att det är 2 olika material om du använder en plåt eller en keramik glasform. Glasformen den tar inte upp värmen på samma sätt underifrån i ugnen som en metallform gör. Då kommer den nästan mer funka som en stekpanna. Då kan det vara bra att röra runt lite extra istället eftersom att värmen blir lite mer intensiv underifrån på plåtformar. Det är det. Sen kanske du undrar varför jag blandar ut smöret med lite olja. Och det är ju för att rapsoljan har ju den är ju inte lika känslig mot värme som smör är. Smör bränner ju sig gärna på höga temperaturer. Och genom att blanda ut med lite olja så höjer vi upp den här känsligheten, temperaturkänsligheten. Det är helt upp till dig hur du vill göra, men så gör jag. Nu får det här tillagas i alla fall 20 minuter innan jag vänder det. Och då kommer jag börja förbereda köttet som jag ska steka. Men det är inget speciellt. Sådär. Kan man passa på att röra runt det lite grann. Så. 20 minuter till i ugnen. Nu blir det dags att steka lite kött. Så det torkar man av. På med lite salt, peppar och så lite talg att steka i. Det är ju liksom tål höga temperaturer. Kött gillar ju att stekas i sitt egna fett. Det går bra att steka i olja också men talgen den tål temperaturen bättre. Ja, sen inga konstigheter. Stek köttet, fin yta, låt det vila en stund. Smält lite smör och så öser du på med lite smör och kanske lite timjan. Så får du god smak på köttet. Det är bara att äta och servera. Torka av köttet så att vi blir av med lite vatten, alltså vätska. Lite salt. Peppar. Väldigt het stekpanna. I metall.
På med salt på andra sidan. Och svartpeppar. Den här biten, den är lite tunnare än den andra. Den vänder vi redan nu. Den här går lite till. Min bit, den är klar nu. Den här vill hon ha faktiskt well done. Den får gå ett tag till. Sådär. Så, rotfrukter. Klara. Rengjord stekpanna. Smör. Sen tar vi lite flingsalt över köttet här också. Så där, ja, lite svårt att visa i kameran. Rotfrukter i ugn och en liten ryggbiff på det. Får väl bli en liten bea här också från kylen. Det är fuskbea, det gör ingenting. Hoppas ni gillade det här klippet. Hoppas jag gett er inspiration. Prova gärna det här, skriv vad ni tycker och tänker också. Följ med på Instagram, Andreas_kok. Det kommer saker som händer, en del racing och sånt där. Hur som helst, prenumerera, kommentera. Hoppas att vi syns snart igen. Ha det så fint nu. Nu är det mat. Hej då! Ingen vet riktigt hur det ska gå, men det är precis därför vi tittar ändå. Så höj volymen, nu kör vi igen. Andreas står redo och maten är vän. Andreas kök, skruva upp värmen, låt stekpannan slå. Andreas kök, vi testar allt som går att äta ändå. Från snabbmat till hemlagat kött och salt, här kan det hända precis vad som helst av allt. Så klicka igång och häng med ett tag. Andreas kök, där maten gör vår dag.